Att vinna Wimbledon och OS-guld i tennis kräver sitt. Men att göra det i rullstol och dessutom turnera världen över som rullstolsburen kräver något extra. Förutom att heta Stefan Olsson kräver det en resväska för just rullstolar. Idén uppkom i stort sett att vi hade 6 stycken rullstolar som har gått sönder. Så jag och min pappa gjorde i ordning i stort sett en glasfibergrunka som jag hade med mig. Men till slut så orkar man inte ha med sig en tung, stor, otymplig sak som inte ens går att rulla. Liksom. Det finns ingen annan där ute som gör en liknande produkt. Det här kommer ju förhoppningsvis revolutionera hela tennisindustrin i våran bransch. I ett nära samarbete med Dala Sports Academy har företaget fått hjälp med att genomföra en marknadsundersökning samt framtagande av en prototyp i samarbete med Saki Ryggsäckar. Det som fick mig att vända mig till DSA var ju att dels har jag några kompisar som jobbar här och jag jobbar precis dörr i dörr med dem, kan man säga. Det var ju klockrent var det. De har ju allt man behöver liksom. De har kompetensen, de har kontakterna och även pengar i det här fallet. Alltså, få hjälp med det här, få hjälp med att kunna ta fram en prototyp. Få hjälp med alltså, hur ska vi bygga upp alltihopa? Vilka företag ska vi ta hjälp av och hela den biten? De har varit helt ovärderliga i det här fallet. Behovet av en utvecklad och smart lösning finns där. Och marknaden är precis som resväskan i sig, global. I framtiden tror jag absolut den här produkten kommer finnas mer tillgänglig för alla överallt. Jag tror att det kommer vara fler företag som har tänkt på men varför har vi inte gjort det här från början. Sen kommer min alltid vara originalet, vilket är lite roligt. Vi kommer kunna utveckla den här produkten väldigt mycket. Vi kommer nog kunna ha nästan 3 olika väskor, lite olika lösningar på vissa olika saker för brukaren ska kunna använda den enklare. Då. Så det är en väldigt ljus framtid.